En grupp ungdomar har åtalats för en allvarlig händelse i början av april 2023. Händelsen, som utspelade sig i april, involverar 10 unga individer från olika delar av Sverige, åldrande mellan 15 och 24 år. Samtliga är misstänkta för allvarliga brott. Det handlar om en kidnappning som sedan resulterar i ett mordförsök. Händelsen utspelade sig när en 20-årig man blev skjuten under ett flyktförsök från sina kidnappare. Offret larmade till polisen att han kidnappades från Salem kvällen innan och fördes till en lägenhet i Vega i Haninge kommun i södra Stockholm. Offret har uppgett att det i lägenheten funnits två svenska ljushyade män, 15-16 år och 4-5 mörkhyade. Att han suttit i en bil med en kompis då han under pistolhot av maskerade män förts bort från Salem till en lägenhet och att han skjuts i vaden när han flydde. Två tonåriga pojkar greps på morgonen misstänkta för människorov, synnerligen grov misshandel samt grovt vapenbrott. Den ena är från Ludvika och den andra från Smedjebacken. Enligt åtalet planerade sex av de åtalade att mörda en annan ung man i lägenheten. För att locka fram offret kidnappades en av hans bekanta i Salem och fördes till platsen där han senare utsattes för hot, slag och sparkar. Han filmades också i ett försök att pressa honom att locka fram sin bekant. När han försökte fly blev han skjuten. Det primära mordoffret anlände aldrig till lägenheten, vilket avvärjde mordet på honom. Åklagaren har väckt åtal mot sex personer för inblandning i mordförsök och människorov. En sjunde person, kompisen, är åtalad för inblandning i enbart människorov. Två andra står åtalade för grovt vapenbrott och en flicka för underlåtenhet att avslöja brott. Utöver detta är både kidnappningsoffret och det avsedda mordoffret åtalade för narkotikabrott. Ett brott som kom i ljuset under utredningen. Åtalet antyder starka band till det kriminella nätverket Foxtrot. Bland annat ska en av de åtalade ha hänvisat till att han kör med räven, alltså den kurdiska räven Ravan Majid, vilket understryker gängkopplingen för fallet. Det pratas om att 22-åringen från Göteborg har stulit 11 kassar av narkotika från den kurdiska räven. Det ska vara värt 1 miljon kronor. 22-åringen har stulit ett haschparti värt cirka 1 miljon kronor i gatuledet. Detta parti tillhör kurdiska räven. 22-åringen tog på sin uppgift att transportera partiet från Stockholm norrut i Sverige, typ Skellefteå, som var målet. Men på vägen dit ångrar sig 22-åringen och åker till Göteborg istället. Senare åker han ner med tåget mot Malmö och hoppar av någonstans där han lämnar av haschet som han påstår har sålts av till ett kraftigt underpris. När 22-åringen befinner sig i Göteborg i mars 2020 har han bestämt träff med sin kompis, det 20-åriga kidnappningsoffret från Stockholm, som kommer dit till honom och umgås i några timmar. Sen får 20-åringen 300 gram av det stulna haschet för att sälja vidare i Stockholm. På kvällen 13 mars åker 20-åringen tillsammans med en kompis till Salens kyrkogård. De kör in på parkeringen och stannar en bit in på grusplanen. Då kommer det flera killar springandes med vapen och drar ut offret ur bilen och in i baksätet på den andra bilen. Offret blir alltså goad av sin kompis och därefter kör de offret till en lägenhet. Offret vill inte uppge vilken kompis som goar honom, men han ska bo i Salem och har kopplingar till kurdiska räven. Blir man tvingad att göra något av kurdiska räven, då gör man det, uppger han. Kidnapparna sa till offret att han skulle få hit en kille från Göteborg, 22-åringen. Om offret inte gjorde så han kom till Stockholm, så skulle de döda honom istället. Offret berättar själv att, till en lägenhet där de håller mig fången, ett antal gärningsmän, tvingar mig att få fram en gammal kompis, men jag kan inte få han till Stockholm liksom, så jag blir slagen där liksom. Blev misshandlad, avklädd och de tog pengar och min mobil och mina skor, liksom klädde av mig och slog mig. Sedan så håller de mig fången där i kanske 3-4 timmar med under vapenhot. Sedan får jag, de sitter och röker hasch in i lägenheten vi var i.
Sedan till slut så lyckas jag få dem ge mig en liten benpromenad ute, för jag tycker att jag inte får någon luft. Så vi går på en liten promenad. Sedan på vägen in igen, då lyckas jag lura till mig min telefon utan att de ser det. Då skickar jag en platsnål till min storebror och skriver polisen, att han ska ringa polisen. Och då hör de som håller mig fången att jag skickar det här smset, det här lilla plinget, att det skickades iväg. Då siktar de vapen mot mig och då tar jag min sekund där, alltså tillfället att lyckas springa ut från lägenheten. Och då börjar de skjuta efter mig inne i lägenheten. Sedan flyr jag ut från lägenheten och skriker och nerför gatan mot kedjehus och plingar och knackar på varje dörr och skriker. Till slut hittar jag en dörr som är öppen på en kedjehus. Så jag går in och låser dörren och ropar och säger att de ska ringa polisen. Så då vaknar en familj och ringer polisen. Vid klockan 03:30 natten mot onsdag fick polisen in flera samtal om skottlossning. Cirka 5 minuter senare anträffar polisen offret. Klockan 04:45 görs en beställning av taxi för upphämtning Spetsbergsvägen i Vega, söder om Stockholm. Taxichauffören får dålig känsla på plats att de unga pojkarna som skulle åka med honom kändes lite farliga och åkte därför därifrån utan att plocka upp dem och larmar polis. När polisen kommer fram till adressen är det tomt på utpekad adress, men på baksidan av huset vid skogen får de kontakt. De beordrar en ung pojke att lägga sig ner och i samband med detta upptäcker en annan polis ytterligare en gärningsman på ett tak snett bakom. När de har belagt pojken på taket med bojor visar det sig att han har en pistol i ena jackfickan. Den första gripna pojken berättade själv att han hade ett skjutvapen på sig och han hade även ett par monteringshandskar, nabbhandskar, på sig vid tillfället när han greps. Vapnet såg ut att vara en äldre svart pistol, troligt gammalt öststatsvapen. Så två minderåriga och beväpnade 16-åriga pojkar grips på platsen i närheten av lägenheten där skottlossningen och kidnappningen ska ha skett. Utredningen visar i och med tomhylsorna, rikoschemärkena i hallen, kulhålen i köket och entrédörren tillsammans med kulorna visar att minst 5 skott skjutits i riktning mot entrédörren och köket inne i lägenheten. Varav en av dem träffar 20-åringen i benet, men då lyckas fly sina kidnappare trots skottskadan. Summerat så 22-åringen stjäl narkotika som tillhör Rawa Majid, a.k.a. Kurdiska räven. 22-åringen överlämnar delar av detta till 20-åringen som ska sälja det vidare. För detta ska 22-åringen mördas. För att få tag på 22-åringen så kidnappar man 20-åringen för att han ska locka fram sin vän, 22-åringen. 16-åriga K, som har varit inblandad, misstänkt och åtalad i flera uppmärksammade fall de senaste åren. Bland annat nyligen friades han i fallet om Skogåsmordet i januari 2023, är åtalad gällande kidnappningen. K ska tillsammans med andra personer nu aktiveras. Det finns bland annat kontakter med aliaset Jokern, som polisen tidigare har misstänkt och kopplat till rapparen Mowgli, tillhörande Bronätverket, som är allierade med Foxtrot och Kurdiska räven. Även rapparen Mowgli är misstänkt för bland annat anstiftan för mordet i Skogås samt anstiftan av människorov i fallet i Vega. Inte nog med det, så är den misstänkte och åtalade 16-åriga gärningsmannen i detta fall, gällande kidnappningen och mordförsöket, nu även åtalad för ett dubbelmordförsök han misstänks ha utfört bara några veckor tidigare. 14 mars 2023, vid klockan 00:38 natten mot tisdag, så larmas polisen om en skottlossning i Salems kommun söder om Stockholm. När polisen kom till platsen anträffades 2 äldre män allvarligt skadade. I anslutning till en radhusfastighet anträffade polispatrullerna snabbt en man som var träffad av flera skott. Inne i radhuset anträffades ytterligare en skottskadad man och de båda togs till sjukhus. 16-åriga L, som var 15 år vid brottstillfällena, har nu blivit åtalad för att vara skytten och försökt döda målsägandena. B, tonårspojkarnas pappa
och en annan äldre man genom att bryta sig in i deras bostad på Järpstigen i Salens kommun, och där avlossar han ett flertal skott mot offrerna som träffades av flera skott från pistolen. Av våldet orsakades offrerna omfattande, svåra och livshotande skador, men de båda männen överlever mordförsöket. Måltavlan för attackerna tros vara det ena offrets son, då bägge av offrets söner misstänks ha utfört våldsdåd mot Foxtrot-nätverket. En av offrets söner har senare blivit åtalade för sprängningen i Hässelby den 16 mars 2023. När rapparen 50s pappas hus i Hässelby utsattes för en sprängning. 50 tillhör Bronätverket som är allierade med Foxtrot, som då hade en konflikt med Dalenätverket samt allierade gänget 23 Street. Även rapparen Amin och JJ som är medlemmar i gänget 23 Street är åtalade för sprängningen. Flera utav dem är även åtalade för sprängladdningen som hittades på Importörvägen i Årsta den 9 mars. Så bägge sönerna till ena offret i Salem-skjutningen kopplas till 23 Street-gänget 14 april 2023. Vid klockan 00.08, alltså strax efter midnatt, natten mot fredag, så larmades polisen om skottlossning i Rågsved i södra Stockholm. När polisen kom dit hittade de en skadad ung man precis i närheten av en gångtunnel i ett bostadsområde. Den unga mannen som var 21 år hade skjutits med flera skott, enligt uppgifter bland annat i huvudet. Han avled på platsen av sina skador. Den 14 april, alltså ungefär 9 dagar efter kidnappningen och mordförsöket i Vega, skjuts 21-åringen ihjäl i Rågsved söder om Stockholm i en gångtunnel. I utredningen om kidnappningen och mordförsöket framgår det att 21-åringen var delaktig i kidnappningen. 21-åringens DNA har hittats både i handskar och på en cigarettfimp i lägenheten där den kidnappade hölls fången. Taxiresor har även frekvensgjort till lägenheten i Vega och till Rågsved. Dödsoffret hade bland annat tidigare dömts för grovt rån gällande händelser 2019, då det var 7 taxirån på 2 veckor i Rinkebyområdet med omnejd och placerades på ett SIS-hem. Ingen har ännu åtalats för detta mord i Rågsved. De åtalade för kidnappningen och mordförsöket i Vega är L, 16 år, den misstänkta skytten i Salem-dubbelmordförsöket, är åtalad gällande Vega för försök till mord, grovt vapenbrott och människorov. Han har bland annat skrivit att han ska göra en grej mot en kille i Stockholm och få 300, och att det är ett gängkrig och att han kör med räven. J, 16 år, är den misstänkta skytten i fallet i Vega, då det handskar J hade på sig vid gripandet varit i nära anslutning till skjutvapen då det avfyrats. Han är åtalad för försök till mord, grovt vapenbrott och människorov. J och L, de båda 16-åringarnas DNA och fingeravtryck, har bland annat påträffats i lägenheten där kidnappningen och mordförsöket ägde rum. K, 16 år, är åtalad för anstiftande av människorov och anstiftan till försök till mord. Han ska ha anstiftat L och J som skyttar genom aliaset Vargen. Han har före och i samband med brotten lämnat information och instruktioner till L och J. M, 24 år, är åtalad för människorov, försök till mord, alternativt medhjälp eller stämpling till mord. M har den 3-4 april 2023 åkt med JOL i en taxi från Rågsved och visat vägen till lägenheten på Hermantorpsvägen i Vega i Haninge, där L och J skulle döda måltavlan. M har även medverkat vid människorovet, vilket syftar till att lura måltavlan till lägenheten på Hermantorpsvägen där han skulle dödas. 2 unga bröder är åtalade för medhjälp till försök till mord och medhjälp till människorov. G har på okänd plats i Sverige i slutet av mars fram till 4 april främjat gärningen genom att förmedla uppdraget till L och J, och främjat gärningen genom att lämna råd och instruktioner om hur måltavlan skulle skjutas ihjäl. 22-åriga A, som var kompis till den kidnappade 20-åringen, är åtalad för människorov. Offret för kidnappningen 20-åringen och måltavlan 22-åringen är åtalade för narkotikabrott.
Vad tycker du om det här fallet?